Hallå! Hallå alla gröna! Människor. Blir du jag time bomb? Jag ska till Liseberg imorgon och jag undrar om någon av er ska, om ni ska det. Maila då mig på kursmodell där jag heter time bomb då. Inte det sen, utan bara time bomb. Och sitter ihop. Time bomb. Time bomb. It was like a time bomb. Okej, nu ska vi bara släppa på typ här. Avsnitt allman. Alltså den här då. Inte den här. Den här. Jag råkade visa den här rosa saken. Jag vet inte hur jag lyckades. Skis. Kolla, jag var vampyrtände. Kolla. Jag vet när jag var på ridlägret och så fanns det en liten kille som var otroligt störande. Han var chefens son då. Och då skojade jag med mina kompisar om att jag var en vampyr. Och han typ kom fram till mig hela tiden och bara: "Säg mitt blod då!" Jag bara, va? Roligt, antar jag. Random. Det var då när jag var på rullläget. Det jag tänkte prata om idag är att vara snäll mot alla. Eller det kanske kan väcka lite dryg och folk anser mig som en väldigt otrevlig person när de inte känner mig. Men alltså innerst inne är jag en väldigt social, kraftig person. Det är bara jag gillar att vara dryg, jag var med i det. Så jag brukar vara det. Jag brukar vara det. Typ. Helt ofta. Så, alltså, tänk på att vara snäll mot alla, för alltså det är inte trevligt att vara dryg. Även alla är det ibland. Alltså, ni ska vara snälla mot varandra helt enkelt. Det går inte att vara elak mot en person. Det är bara, alltså, tänk er själva vid en situation då ni blir retade, mobbade. Alltså det är inte trevligt. Eller så tänk på innan ni kränker någon. Skulle det vara kul om det var den personen som gjorde så mot dig? Eller till exempel om du någon så här mår jättedåligt, har dåligt självförtroende, så kommer du att göra det sämre. Alltså, om den där personen blir så ledsen, kanske har blivit mobbad, mår dåligt hemma eller så, tänk så tar den där personen begår självmord för att den inte står ut mer, och det måste du leva med resten av ditt liv. För att du kränkte det, och alltså helt enkelt så stod personen inte ut längre. Det har hänt jättemånga gånger genom nätverkning att sådant händer. Så tänk på det innan ni skickar iväg en sån här. Här är jag då, sitter i mitt tråkiga rum. Vad mer ska man göra? Till exempel min mamma, hon så här har alltid en så här sesamkaka med sig. Och tänk er när ni är skitsugna på godis, i alla fall där hemma. Jag bara, mamma, jag är jättesugen på godis, har du något godis? Och hon bara,
Ja, jag har. Och så tar hon fram en sesamkaka där man bara, mamma jag har ingen fågel. Nej men, nu ska jag sluta vara elak. Eller, hejdå.